Kärlekens söndag. Kärlekens dag, härja som hagel, slår regnbågens färger i kras. Kärlekens finger slipar sin nagel, strimlar hud i extas. Kärlekens hundar ylar om natten och skäller när solen syns röd. Och sover sin matta av hettan och skratten och drömmer om glömska och död. Kärlekens tystnad skriker i huset. Can get no satisfaction. Jag är på väg från, ich bin auf dem Weg von Stockholm zu Karlstad zu meiner Freundin in Karlstad, sie heißt Ann. Hallo Pep, Freundin von der Schweiz. Can get no satisfaction. I can get no satisfaction, but I try and I try and I try. And I try, I can't get no satisfaction. Här är det snö och lite kyligt. Och slamrar i järn och i sten. Kärlekens vindar blåser ut ljusen och ruvar så tigande trän. Kärlekens dårar skakar av frossa och ber om en enda sekund. Av tystnad och stillhet och glittrande mossa, en frälsning i kärlekens lund. Kärlekens sjörök driver längs stranden och jag precis körde fel så jag kommer att backa här. Inget falska farkort, nytt vägt. Och sätts några bitar i. Attackera en bidrar. Precis, vi drar efter riktiga spårtavlar. Slid är så cool. Aha, sjunger den jättebra. Jag ser inte sopor där slid. Då svänger här. Ska vi mot Södertälje. I can't get no. Så, nu ska vi se. Södertälje. Där ska jag på motorvägen. Och nu är Jesper nickrad i Stockholm. Vi vill snabba alla meine Schwester. Alla kinder från den Schwester getroffen. Alla meine Freundinnen. Alltså, det var sehr. Stockholm är sehr, sehr spannend. Jag har sehr genossen. Vi är god gegessen. Och viele nette, liebe Leute getroffen. Det var så. Tschüss! Keep on moving, cheers! Välte kullgranar och al. Kärlekens kyla gör bränsor i handen. Kärlekens hetta är sval. Kärlekens hundar springer på fälten och leker att allvar är lek. Kärlekens hundar mattas av svälten och viftar på svansen åt svek. Viftar på svansen åt svek. Tjus, danke. Jag flundar. Kärlekens söndag.